Jag trodde du sa att det var ett tufft fall. Jo, men vi har en starkt misstänkt man inkallad till förhör idag. Och om han är lika skyldig som han verkar, då kanske vi klarar med det här fallet snabbare än vad vi trott. På riktigt? Ja, det är klart. Pappersarbete kommer att ta lite tid förstås, men det kan man i alla fall göra hemifrån. Och då önskar jag dig lycka till då. Ska göra mitt bästa. Andreas Pettersson. Ja. Du kan sätta dig ner. Ja, självklart. Förhör med Andreas Pettersson 7 november 2019. Klockan är 13:43. Förhörsledare Håkan Kraft. Jag antar att du har fått höra vad det här handlar om. Agnes. Precis. Ni var kollegor. Exakt. Hur var din relation till Agnes? Ja, det var väl samma som alla andra kollegor. Alltså jag förstår faktiskt inte varför jag har blivit inkallad och inte någon annan. Och hur var hennes relation till alla andra kollegor? Ja, man står och snackar vid kaffemaskinen. Man säger god morgon och så, jag vet inte. Du undrade varför du var inkallad. Var det viktigare ställen att vara på? Nej. Såklart, jag vill hjälpa till så gott jag kan, men jag vet bara inte vad jag kan tillföra. Du kan börja med sista gången du såg Agnes. Pratade ni om något speciellt eller märkte något avsevärt med hennes beteende? Jo, det var väl en grej. Det var väl en ganska händelselös dag för det mesta. Klockan var runt 13-tiden. Plötsligt gick Agnes förbi mitt bås. Hon verkade upprörd över något. Gick ganska hastigt ut ur kontoret. Och som sagt, klockan var bara 13 och hon brukar aldrig lämna jobbet så här tidigt om det verkligen inte är något jätteviktigt. Går nästan aldrig innan 17. Och jag hade inget jätteviktigt för mig för tillfället, så jag följde efter för att se att det inte var något allt för allvarligt. Agnes! Hej Andreas! Var det något du ville? Nej, jag tänkte bara kolla ifall det var något. Du brukar aldrig lämna jobbet så här tidigt, så jag var rädd att något illa hade hänt. Nej, jag klarar mig. Det är bara lite mycket just nu. Okej. Men om du behöver hjälp med något eller någon att prata med, då är det bara att säga till. Tack. Det är skönt att du bryr dig. Va? Kom igen. Du vet mycket väl att hon inte hade sagt något i den stilen till dig. Jag är inte så säker på att jag förstår vad du antyder. Vi har vittnesmål som antyder att din relation till Agnes var långt ifrån normal. Vem har påstått det? Jag tror att du förstår mycket väl att jag inte kan ge den informationen. Men vad du än har hört så vill jag att du ska veta att jag inte är den sortens person. Vad för sorts person? Du vet vad jag menar. Jag vet att det finns människor som tror att jag är en sån person. Jag vill inte att folk ska tro att jag är en sån person, för jag är inte en sån person. En sån person. En sån person kallas stalker. Jag är inte det. Jag är inte det. Kan du berätta hur din relation till Agnes egentligen såg ut? Inte så bra som jag hade velat. Jag började lägga märke till henne mer och mer.
Men det fanns inget bra tillfälle att prata med henne. Jag är ganska upptagen av mig. Jag jobbar med IT och det är alltid något problem att åtgärda. Men hur som helst så märkte jag att hon inte hade det så bra. Det var bara det att ingen gjorde något åt saken. Vem som helst kunde märka att hon var miserabel, men ja, de var väl för självupptagna för att bry sig. Jag bestämde mig för att hjälpa till. Men jag visste att hon inte hade låtit mig hjälpa henne om jag hade frågat henne direkt, så jag fick göra det indirekt. Jag började titta igenom hennes chattloggar. Så du har inte tid att prata med henne på kontoret, men du har tid att hacka in i folks privatliv? Det går fortare än vad man tror. Om du hypotetiskt sett hade hittat någonting, vad hade du gjort för att hjälpa henne? Ja, min första tanke var ifall hennes flickvän behandlade henne illa och på så vis anmäla det. Och när de då i sin tur frågar dig hur du har fått den informationen, då berättar du helt enkelt att du olagligt har hackat in på sociala medier. Tänkte kanske inte riktigt på den detaljen. Det viktigaste var väl att det blev bra för henne. Jag hittade kanske inte något allt för allvarligt, men jag märkte fortfarande på henne att det var något som verkligen inte var som det skulle med henne. Så jag började... Började vad då? Jag började kolla vad som hände hemma hos henne. Det hände nästan aldrig något, men en kväll såg jag hur hon hade ett ganska allvarligt bråk med sin flickvän Frida då. Jag var rädd att något allvarligt skulle hända, så jag gick lite närmare för att få en bättre titt. Men plötsligt såg Agnes mig. Jag rymde därifrån och hoppades att hon inte såg att det var jag. Jag antar att du hoppades fel. Tyvärr. Agnes bästa vän konfronterade mig. Hon sa att om jag inte slutade med det jag höll på med så skulle jag råka ut för konsekvenser. Det lät ganska övertygande, så sen dess har jag inte gjort någonting. Ingenting? Inte ett dugg. Okej. Så med allt detta i åtanke, skulle du kunna ge en mer realistisk återberättelse av hur ditt sista möte med Magnus såg ut? Det var inget möte. Jag övervägde att följa efter henne, men jag förstod att min närvaro nog inte hade gjort saken bättre. Vänta. Du pratade inte alls med offret sista dagen hon sågs? Offret? Ja, offret. Agnes alltså. Men du tror väl inte att hon... Att hon... Tyvärr, det är en ganska resonabel slutsats. Hur så? Tror du att något annat har hänt henne? Ja, nej. Jag vet inte, det känns bara som att om hon hade varit död, då hade det känts på det sättet. Du tror inte att någon har haft ett motiv eller varit kapabel till att mörda Agnes? Ja, det var ju tydligt att hon hade problem med flickvännen, men nej, inte till den graden. Om någon hade jag väl trott hennes bästa vän, för hon verkade minst sagt instabil. Men nej, jag vet inte, det känns inte riktigt rätt. Jag har hållit mig på distans ett bra tag nu, så jag har ingen aning om det har hänt henne något på sistone. Det var allt för tillfället.
Ska jag fri att gå? Vi är tvungna att hålla dig kvar ett tag. Men ni tror väl inte att jag har något att göra med hennes försvinnande? Det kan jag inte svara på för tillfället. Det jag kan säga är att med största sannolikhet är att det du sagt att du har gjort, det är du skyldig till. Och det är skäl nog att hålla dig kvar. Men jag menade inget illa. Säkert.